Oh, jävlar! Ja. Han kör. Fy fan. Hopp. Ja du, jag kommer inte våga fan. Du, jag kommer ramla. Jag kommer ramla. Fan vad jag flamma. Ja. Åh, det är bra fingret. Oh ja, det gjorde du. Jo. Jag vet. Åh, oh, jag bröt fingret. Jag bröt fingret. Just. Ja. Det är fan inte att leka med. Sluta skratta! Jag måste fan ta kort på det. Han fuckade sitt finger. Kolla på. Jag bröt finger! Ta det jävligt lugnt ner nu. Ja. Ja, det är det led eller brutet? Det vet, jag vet inte. Jag kommer känna på det. Fittigt jävla ont i alla fall. Men den här jävla, det är ju längst ut som jag hoppat. Ja. Ser du den? Det är ont. Jaha, skojar eller? Åk ner på en gång. Ta det jävligt lugnt. Ja, jävlar.